15. Ja. Land. Vad var det med? Nej. Alltså allting som har vita i kursen, det är på gott sand. Yes. Ja. Jag låter gott. Ja. Men vissa också är det här. Det låter så bra sätt. Vissa är ett chock. Jag kan köra den innan hon blir tur. Fyra klass på sig som helst. Det är du. Kan vi ta en minst? Vad fan? Då var vi ju nog 80. Eller vad jag får säga, då hoppar jag. Jag såg inte som runt på 80 senaste dag. Och han sa att han tog på den och lade på det. Så oförbilligt. Det var en säng i dag. Ja, men visst var de två med för klass. I detta sätt. Nissa och Simon. Ja. Jag har ett kort. Det är ju Jace här för lag och folk alltså. Jag ska hålla på över. Jag satt med tre vagnar och jag bara, fan, ta tåket, spela den jävla fängslen. Det är lite starkt. Nej, det är 15, det var ett kort bara. Ja, alla med den. Köp en extra. Kom igen då. Funkar det med det? Så jävla lov blir det. Sitter du alltså på pressen? Pissa Nisas. Pissa Kjöpsson. Jag tror inte jag hade blivit med så mycket faktiskt. Inte? Om du stajflar ett panorama när jag har han i malat med dig. Den ska du stajfla, jag här. Jag tror du menar panorama. Ja, det menar jag inte. Skit, men ändå stajfla ett panorama. Åh nej. Om man får stajfla så spelar man ju. Ja. Vad är detta? Vad är det som händer? Slåss. Säg mig. Ja. 12 kvar. Ja. Är det jag? Nej, jag är det också. Ja, okej. Okay. Jag vet skönt, men så det blir långtråkigt ändå, för sitter där och glömmer. Eller någonting att göra. Hammar fick. Som sagt, jag gjorde mycket annat. Jag var bara avvakt 10 timmar till YouTube. Den här arbetet kan... Kan du ha mig? Ja. Jag måste finna en lärdom foilare. 5 kvar. Jag har slutat dem. Vi får på mig hitta ett land, jag kan leta upp. Ja. Klassen. Ja. Får du på mig? Nej. Jag ser genom blåstor. Kör. Du menar att du vill bli av med min katt? Det menar jag. Den är en i alla fall. Det var en kvar. Jaha. Är det? Köp en stor fråga bara. Djupt där står. Ja. Slått till. Slått till det står. Okej. Kör. Det var en valid reason. Men det är samma sak igen, du kan inte spela den. Och sen när du gick av med Ajani så hade jag dem, så drog jag Crumbling Necropolis.